är på tok för mycket. För jag kan lova er att alla flesta i Bryssel inte har någon aning om var Leksand ligger. Och jag tror att ni känner er kommun lite bättre, och därför är det också mycket bättre om ni styr över den. Jag vill fördela makten till som kan gå som möjligt. Jag tror att det är absolut bäst. Men sen som sagt så finns det ju vissa grejer som vi inte kan styra från Leksands håll eller från Sverige som heller. Och det är just klimatfrågan. För även om det är väldigt jobbigt att ge viss makt till Bryssel, så är det så att det kommer bli väldigt mycket jobbigare när Arktis smälter. Vi får så här bara runt bland jättefiskarna som typ äter upp oss. Så att de frågorna tycker jag att vi ska styra oss på EU-nivå, så att vi kan tillsammans med Europeisk Union pressa på andra kontinent och bättre miljöteknik, mer miljövänliga. Så just den frågan tycker jag att EU ska syssla med samt hjälpa de länderna som kränker mänskliga rättigheter och de människorna som bor där. Så att det är fri rörlighet och miljö framförallt. Men sen så tycker jag att EU ska titta i resten, så inte mer makt till EU, absolut inte. Tack. Okej, nu har vi kommit till slutet av den här debatten och nu kommer varje parti få högst en minut på sig att tala om varför ni ska rösta på just dem när det gäller EU-valet. Vi börjar från Vänsterpartiet. Tack. Jag var i Danmark i helgen och träffade en man som sa ja, man märker att ett EU-parlamentsval närmar sig när de borgerliga partierna försöker börja låta som att de är EU-kritiker. Det vill säga, man sitter och säger EU är jättebra, EU är jättefint, frihet, fred, demokrati. Men sen, när det väl kommer till kritan, säger det ja, inte just det. Det håller vi inte riktigt med om. Inte det här. Så till slut finns det liksom ingenting kvar. Man får bestämma sig. Vill man vara med eller vill man inte vara med? Eller är det bara så att man vill slippa ta ansvar? Jag menar på att EU är en odemokratisk union där högerpolitik är lag. Den är skapad av kapitalet, för kapitalet. Och det menar vi att vi måste göra någonting åt. Vi måste börja ta makten tillbaka. Vi måste ha rätt över våra liv. Vi måste kunna styra över vårt eget land. Det handlar om klassintressen. Det handlar om en konflikt. Antingen så väljer man överklassens sida, eller så väljer man den andra sidan, där de flesta av oss andra står. Det handlar om demokrati. Ni bör rösta på Vänsterpartiet, men framförallt så bör ni gå med i Vänster så att vi tillsammans kan kämpa för ett annat samhälle. Tack så mycket. Tack. Då är det Socialdemokraterna. Tack så mycket. Valet till Europaparlamentet, det kanske inte riktigt känns som det absolut viktigaste för var en av er här inne just nu. Jag ser att många är lite trötta, skruvar på sig lite, ni har suttit länge. Men jag uppmanar er verkligen att gå och rösta. SSU lanserade igår en kampanj som heter Never Forget to Vote. Och där så lyfter vi den växande nazismen som vi ser runt om i Europa. Det är väldigt viktigt att vi gemensamt står upp för alla människors lika värde. Och det är dags för ett skifte nu. Vi har haft 15 år av blå majoritet i EU. Jag tror att det skulle bli mycket, mycket bättre om vi har ett rött EU där vi värnar om alla människors lika värde, där vi värnar om internationell solidaritet, där vi tar ansvar för varann. För det är faktiskt dags för varann. Så rösta på Socialdemokraterna, för vi bryr oss om alla. Vi bryr oss om varann. Tack. Tack. Är det Piratpartiet? Jag vill slå ett slag för minskad övervakning på internet. USA är korrupt. De har hemliga domstolar. De övervakar hela internet. Alla telefonsamtal. USA kan slå på valfritt namn, Carl Byström, och så kommer de få upp varenda Facebook-meddelande som du har skrivit till någon annan. Varje tweet på Twitter, varenda mail, exakt position vad du har haft i mobiltelefon. Här måste EU gå in och säga stopp. Vi måste ha bättre dataskyddslagar och vi ska absolut inte ha ett europeiskt FBI. Därför ska man rösta på Piratpartiet. Jag vill bara säga något som jag lyfts alldeles för lite i den här debatten, och det är den växande högerextremismen i Europa. Jag tycker det är väldigt viktigt att ni går och röstar just för att rösta bort de krafterna så att de minskar och får mindre inflytande i Europaparlamentet. Tycker jag är jätteviktigt. Och sen som jag sagt tidigare, jag tycker att EU bestämmer alldeles för mycket idag. De ska inte reglera våra kanelbullar eller snus eller pasteuriserad mjölk och sådär, utan sysslar med de stora gränsöverskridande klimatfrågorna. Där vill vi inte sitta utanför och tjura som Vänsterpartiet vill, utan istället gå in och faktiskt göra något åt saken med det här enorma verktyget som Europaparlamentet faktiskt är. Så att EU ska sitta med de stora frågorna och skita i resten. Om ni håller med så tycker jag att ni ska rösta på Centerpartiet. Tack. Tack, Folkpartiet. Jag håller helt med Centerpartiet i sin
analys om att vi har pratat alldeles för lite om mänskliga rättigheter i den här debatten och att det är extremt viktigt att alla ni går ut och röstar för att få bort högerpopulistiska krafter från Europaparlamentet. För EU befinner sig faktiskt i en fördelningskris just nu. 10% av alla väljare i Grekland kan tänka sig att rösta på Gyllene gryning som ett öppet nationalsocialistiskt parti. I Ungern inskränks yttrandefriheten och hbtq-människors rättigheter och i Rumänien lever den romska minoriteten i sån misär att de tycker att det är bättre att flytta till Sverige och bo på våra gator och tigga än att vara kvar i sitt hemland. EU måste ställa hårdare krav på medlemsstater att leva upp till mänskliga rättigheter. För när du går med EU då måste man leva upp till vissa krav, men när du är väl medlem så behöver du inte följa dem. Vi måste straffa medlemsstater som bryter mot det här, för ska du vara med i världens bästa ekonomi då ska du också leva upp till och ha världens bästa krav på mänskliga rättigheter. Därför ska ni rösta i valet och därför tycker jag att ni ska rösta på Folkpartiet. Tack så mycket för att jag har fått komma att läsa. Kristdemokraterna. Tack. Valet handlar om att vi ska ha ett Europa som är till för er. Som är till för oss som bor på den här jorden. Europa kan göra otroligt mycket. Och den ekonomi och den utbildningsapparat, den miljöteknik, den verksamhet som finns här, den förtjänar att fortsätta bygga ut sin frihandel. Den förtjänar att fortsätta bygga ut era utbyten på skolor. Den förtjänar en politik som driver på för att hålla upp asylmottagandet och flyktingmottagandet i alla medlemsländer. Sen, precis som flera har varit inne på, så är kanske det viktigaste att ni ska rösta och använda er röst. För om ni inte gör det så kommer någon annan att använda er tystnad. Och det kommer inte vara till våran fördel. Så därför är valet på söndag om en halv vecka fantastiskt viktigt. Tack så jättemycket för att du vill komma hit och rösta på Kristdemokraterna, så skickar ni Lars Adaktusson, en vass journalist till Bryssel som kan nosa upp det värsta. Moderaterna. Sådana här paneldebatter kan lätt bli lite kävliga, särskilt när man har kommunister med i panelen. Men låt oss lyfta blicken lite grann. Jag tycker att ni ska gå och rösta senast den 25 maj. I solidaritet med de människor som på ett torg 120 mil österut härifrån gav sina liv för att de ville ha precis det vi har gratis. De ville ha mer av frihet, de ville ha mer av marknadsekonomi, de ville ha mer av demokrati. Demonstranterna på Majdantorget mötte helmantlade kulor fyllda av hat, förtryck och diktatur. Därför att de ville till EU. De ville till det samarbete som det finns två extremistpartier som vill ta oss ur. Men låt oss då gå och rösta också för ett EU som gör rätt saker. Ett EU som fokuserar på att jobben kan bli fler, som värnar mänskliga rättigheter. Det är ett Europa som jobbar, som inte söker bidrag. Det är ett Europa som människor i framtiden kan känna förtroende för. Jag skulle avslutningsvis vilja be er att gå in och se en film på YouTube som heter Tillsammans för Sverige. Tack för att ni kom hit. Och så avslutar vi med Sverigedemokraterna. Ja, tack för det. Vi är ju EU-kritiska som ni kanske märkt i debatten. Och vi behöver EU-kritiska politiker i EU-parlamentet som kan bekämpa den här självstaten. Statligheten är ingen på. Därför ni som är EU-kritiska ska ni gå och rösta på oss i EU-valen 25 maj. Och ni som inte är EU-kritiska så kan ni fundera på om ni kan komma på en union historiskt som har fungerat. Tack för det. Okej, då ska vi tacka allihopa som har varit här från olika partier och de ska ju stanna kvar, det blir en debatt till i eftermiddag, men nu är det upp till er. Se till att det blir en vana det här med att gå och rösta i alla demokratiska val som ni har rättighet att rösta i. Så börja redan nu med skolvalet och så låter ni det fortsätta. Tack ska ni ha.